Välkomna igen till Gräsklipparmannen i Fjärås. Hoppas allt är bra med er. Idag tänkte vi att nu börjar säsongen ta slut och maskinerna börjar trilla in för servicer. Så jag tänkte faktiskt visa lite hur man servar en enkel Clippo. En Excellent. Jag tror att tippa på att den är ungefär 15 år gammal. Så vi kör väl igång direkt så slipper videon bli så lång. Så börja alltid med att ta väck tändsticksgrejen när ni snurrar på knivar och grejer, för att annars är det lätt att den kan starta om den är väldigt lättstartad. 14 hylsar. Lossa kniven. Se till alltid och byt fiberbricka, för den är lätt att den är röten och kass. Då tänkte jag att vi slipar kniven så ser vi hur det ser ut här. Den ska pipas ungefär i 30 grader. Så vi kör på. Och en grej till. Glöm inte höftskyddet som vi håller på att göra nu. Det kan vara bra att ha, och ett par glasögon. Grader, perfekt. Här kommer den stora kniven. Tänk på att slipningen alltid ska vara uppåt. Du ska inte kunna se. Allting är uppåt. Mycket. Vi suger ut oljan på denna. Men ni har förmodligen ingen tjur. Så under här sitter en plugg och nästan andra motorer. Och då får ni ta den pluggen istället. Men var försiktiga så att ni spräcker godset eller någonting. Utan det kan vara bra att knacka på den lite försiktigt och så lite smörjolja på den, så kommer den säkert. Då sätter vi igång sugen och så suger vi ut oljan. Och medan vi suger ut oljan så byter jag luftfilter. Olja, rakt 30. Ingen syntetolja eller någonting i detta, utan rakt 30-olja ska det vara. Tändsticket. Detta är Oregon. BRN heter B2LM. Heter tändsticket, konverterat till NGK. Så. Luftfilter, bort med det. Luftfilter till alla bricksmotorer. De här äldre modellerna heter 49 15 88 artikelnummer. Jag hör att det väser, att oljan är tom. Mycket riktigt, inte en droppe på stickan.
Oljemängden är 0,6. Åkarna har ungefär 1,2. Så. Cirka 0,6. Och sen är det ju gött att ha lite olja i dödmanskräppvajrarna eller om det har varit drivning eller någonting. Gotta på rejält där för att det är gött. Det är gamla vajrar och grejer. Så ta rostlösare 556, VD40, vad som helst. Gör det gött. Sen ska ju varvtalet på dessa då ligga runt 2900 varv och det kommer jag att ställa in med en varvräknare sen. Så det är ingen idé att vi startar den nu för att det är inte andra som har den här. Men varvtal är ungefär 2900 varv. Hur du justerar varvet på dessa, det kan du kolla här. Om du drar i den så drar du upp gasen ner med gasen, varvtalet. Så det är lätt, det är bara att dra i den. Det sitter en liten fjäder som drar gasreglaget där. Men ganska snabbt visat, men nu vet ni ungefär hur det funkar. Ha det bra!